Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video kör jag Floor is Lava turneringen med Kebab, Citrus och Lucke. Och den här matchen som ni kommer få se var ganska speciell, för att jag klatschade upp det i slutet och lyckades dra hem vinsten på sjukaste sättet. Så ni kommer få se exakt vad som hände i dagens video. Så jag tänker hoppa rakt in i videon. Det är sant. Ta kistan. Nice. Jag antar att vi ska gå och fiska då. Jag har golden fish-grej. Nice. Jag går och fiska direkt. Använd. Vänta, jag har en jetpack. Ja, den är ganska uppe om du... Jag tror att den är uppe i Banish Bazooka, eller att en har den i alla fall. Ja, Banish Bazooka, åtminstone en. Jag kan hålla den om nu. Oh. Här ligger Riftfish. Nej, Gulliga, jag har healing till dig. Har du? Här ligger massa Riftfish. Vi borde göra så här, att en samlar massa impulser, en samlar massa dynamiter. Eller ja, två. Ja. Jag samlar massa impulser. Alltså om vi har high ground så slänger vi... Jag hittar 9 clingers. Vem vet han om Riften då? Jag har en Rift igång, men jag kan hålla Riftfish också. Ha, jag hittar med sig 4. Jag har 10 dynamit. Nej, jag kan drifta, fan. Där ligger en hoppflopp. Igen! Nej. Ja, men jag ska ju kasta. Alltså, Kevin får inte prata, håll käften. Man blir så jävla irriterad. Nej. Den är behaglig. Ah, okej, okay, här har du. Här har du. Jag ligger en till Riftfish. Ah, jag hittar en Rift to go här. Är vi samma? Säg till oss, kolla av den. Vadå? Det var en jävla Rift. Kan jag få impuls då? Okej, här är någon Rift to go. Vem vill ha? Ni alla borde ha en ballong på er. Kan hon hålla 2 Rift to go? Han är ensam. Kan hon hålla 2 Rift to go? Nej, jag kan inte hålla. Landa på mig! Här! Jag vill hålla Goldfish. Nej, det var ingen Goldfish. Nej, ja, men ta min. Tillbaka. Men vad vill du? Kan du ta dem då? Impulsar? Känns rymmen. 10 dynamites. Då har jag dock... Eller... Ja, vänta, vi kan bestämma. Det kommer en här i stormen! Ja. Kommer, jag har pinnat bort launchpadden! Nice, ta han! Har pinnat? Jag ska bara köpa vilken går vi för? Vem av dem? Det är jättemånga. Han är uppe i luften här. Easy hit. Okay. Det ligger massa dynamiter där borta nu som vi... Jag kommer jag boxar han! Oh my god. Alla vi bara sitter och spam skjuter på. Vi har missat. Vi tar han där. På mig. Ja, jag har 10 dynamites. Den är här. Ta han. Vad? På mig. Ja, pull ut. Då blir det ta han. Kom igen. Så den här ballongen. Luke, det är min. Ta den då. Nej. Var är han? Och så faller vi sämst! Nu! Han är boxad! Ta han! Men så var är han? Han kan säga... Ah! Akta! Bra. Shaka! Ja, vem shaka? Shake and bake. Shaka bara, shaka. Stormen kommer. Där är Goldfish. Nice. Alltså, har någon här bandage bazooka? Nej, Linus har väl? Jag har ingen. Nej, men du får ju ta den. Ta den där borta. Ja, jag tar den. Ta C4-erna. Alltså, ser ni snabb jag är, eller? Ta C4-erna. Okej, det är fight här. Det är fight här. 4, jag har 3 slurpfishes. Det är ingen som kan ta C4-er. Nej, men jag har 10 dynamit, så det räcker. Jag har massa klingers. Jag har 6 klingers. Jag kan nice. Det klingers också. Här är fullt. Det är massa folk här. Aj. Vi borde gå med varandra mer då. Ja, Linus. Ja, här kommer en robot. Jag blir mobbad. Nice! Kika! Nej, men alla är uppe i luften. Ja, men jag kikar. Ja. Det är svårt att vara träffad. Oh my god, han hade healing. Oh my god, vad jag... Han hade 6 slurpfishes. Han tog min guld! Ja, kolla här. Kan han hålla slurpfishes? Jag prickar han med klinger. Han är låg. Han är låg. Träffar han. På mig. Han är där. På mig. Han är boxad. Han är cracked. Han viftar. Du skojar. Jag är på djupt vatten här, men jag har tappat min fisk.
Den ligger där, den ligger där! Ja. Den ligger här borta. Ja, det var nog inte min float. Jag kommer. Nice! Nej, jag fick båda! Skämtar du? Han kastar den! Akta, han kastar den! Åh nej, åh nej. Nej! Okej, det här är inte nice. Oj, hoppsan. Sorry, Leo. Aj. Så du ska få mitt kort. Är det någon i luften? Alltså kan vi resta någon? Nej. Det beror på hur mycket, stormen tickar. Raka fejsen. Så, han är där. Han är där. Nice. Bra där, Kebbe. Okej, jag har en plats kvar. Fan. Kebbe, vill du ha heal? Oj. Nej, jag shakar. Shaka. Hur fan shakar man då? Ja, B. Ni chillar med mig. Folk är här. Oh, en ballong. Kan jag ta en ballong? Kan jag ta en ballong? Ja, ja. Nej, vad fan händer? Så. Okej, vi ska vara heal. Ja, du hade heal. Min goldfish har jag ju tappat. Ja, men det, han har, han sack iväg. Nej, men jag har skjutit. Jag grappar ut massa loot här nu. Kan vi reviva Luke? Det beror på hur mycket stormen tickar. Jag går på. Nej, vi kan. Stormen. Men eller två. Vänta, var ska vi reboota i så fall? Ja, det är ju lazy. Ah. Vi borde typ bygga upp nu ju. Ja. Jag tror inte vi kan. Det är bara lazy det går, annars så kör du. Okej, ska vi bygga rakt upp nu? Eller? Ni borde chilla lite för någon kan komma och ta ner. Ja, men vi har ballanger. Nu har vi inte vår carry. Okej, vi chillar här till stormen. Spela bara tillsammans hela tiden. Ja, vänta den här. Hur tar man väck en ballong? Den du croucher på tror jag. Ja. Jag ska ta lite. Droppa det, droppa, nice. Oh, 10. Jag har 10 dynamit. Okej. Nice. I trädet, va? Vänta, jag tappade den i trädet. Va? Vad som hände? Nej, min fisk. Den kan vara till vänster där i boxen. Oh my god. Till höger kebab kan den vara. Vad har du tappat? Nej, min fisk. Nej, men jag har slängt iväg fokus. Vi måste in i cirkeln, boys. Kom. Jag tror de försvinner efter ett tag. Skitsamma. Leo tog den. Leo, har du fisken? Vad är fisk? Oh my god. Går jag här och letar efter guldfisken så håller du i den. Nej, men den här är haft länge. Den här är haft länge. Nej, men alltså, det var en massa fiskar här, kebab. Kan du skylla på han nu, eller? Jo. Min chatt har snitchat. Ja, det är den alltså. Hur gör vi nu då? Jag har fullt med nades. Och impulser nice, så jag kan skicka ut någon. Dock så är allt vårt bygge på en plopp. Så grappar ja, men det är ingen där. Nej, men det kan komma ner folk här nu för att vi är inne i zonen. Vi borde bara chilla. Ja, vi chillar här bara. Chillar här vi borde chilla så nära zonkanten som möjligt. Och bara köra på win. Och inte riskera att någon är grapplar så... Ja. Sant. Folk alltså... kommer, tror jag. Okej, okay, men du kan få min guldfisk. Du kan få min guldfisk. Han kommer här nu. Han är här på mig. Sajan kommer att edita. Linus, kommer du edita ner mig? Det är någon här ju. Det är någon här. Det är någon här, Han kommer förstöra oss. Han kommer sönder. Okej, låt han dra. Det här är edit här, akta. Akta, kebab. Är det då? Bra! Nice! Yes! Hejdå! Nej, han är ghost, han kan inte dö då. Jag får guldfisken då, ska vi byta? Jo, han kan ja, dö. Ja, vad får jag då? Du sa åt mig också, Kebbe, att du ska byta ner mig. Här kan du få klinger. Tack. Nej, men jag kommer inte byta ner där, för jag vill vinna detta. Så att jag kommer inte göra det för att förstöra. Du kommer göra det. Nej. Jo, du kommer göra det. Nej, jag tror inte. Lägg av. Men, jag sa ju det! Fuck off. Det kommer folk på oss. Det kommer folk på oss. Bakom oss. Ja. Nice. Kolla, han gjorde det då. Boxat, nej! Rifta! Jag räddade oss, eller? Landa på dem, Citrus. Landa på Leo. Jag kan ju dock bara använda ballongerna. Det är det. Nej, men okej, vi håller på att edita ner varandra. Alltså, nej, try kan ju... Kan jag få en ballong av dig? Nej. Ja, men kom igen. Bara droppa en så jag kan med. Kan någon försöka breaka det där? Ja, det var det jag gjorde precis. Jag breakade precis. Kolla nu. Säg hej då till våra kompisar på andra sidan. Han har goldfish. Han dog. Nej! Jag fick båda. Let's go. Folk på oss. Han kommer. Ja. Han drar. Nej, han failade.
Oj. Vilken jävla noob. Säg att du ska komma edita. Vad fan. Har du sagt det nu? Jag kommer inte edita. Nej. Våra chat trollar oss. Det är flera som riftar. Okej, okay. Ska du rifta? Nej, jag klarar mig. Inte. Okej, okay, jag landar på launchpaden nere. Eller nej, det gör jag inte alls, jag skojar bara. Det är inte värt. Så då försvinner min ballong. De håller jag blir typ, på. Jag blir fan fett nervös när jag hör långt upp. Kom här till mig. Jag tar hand om er. Nej, min goldfish! Oh my god, det var så jävla waste. Fy fan, ja, alltså. Den ligger där, den sjunker ner. Ah, de sjunker ner när man har slängt. Så, nu stannar vi här, Kebbe. Stanna här. Vi kan inte. Men värt ligger ut massa jävla airdrops när man åker ner under skit. Alltså. Linus, kolla för mig. jag ska inte. Nej, här! Aj. Oh, what? Jag akta! Ja, det är lugnt. Jag lever. Det är så de gör. Nej, jag ska ta han. Så, han kommer ner till dig. Eller va? Jag flyr upp till han. Åh, vi ska långt nu. Kan vi bygga oss in? Eller ska jag glida med ballongen? Jag fixar. Bygg med mig, Linus. Här är du då? Vart är du då? Okej, jag är uppe med dig. Landa inte i lavan, landa inte. Jag är längst ner. Du har två riftfishers. Bygg upp, Kebab. Jag har också rift. Vi går till den här 50-50, sen nu, vet du, riftar nästa. Ja, du kan typ det. Jag riftar. Jag har fått många på mig. Kebbe, rifta så går du på dem där. Åh, nej! Wow! Ja, nej, han kommer mot oss. Nej, men det landar jättemånga där nu. Okej, låt han. Jag har massa dynamit till dem där under. Om ni vill dynamit. Save dem. Akta du, här kommer det. Det landar bakom er. Två stycken. Bygg. Hjälp. Jag kommer. Du måste... Nej! Oh my god. Fan! Herregud. Jag lever, det är lugnt. Jag kommer och jag fick en. Nice. Han drar ut i stormen. Låt dig inte skynda ner dig. Jag hade så mycket grejer. Han flög långt. Försök skynda ner height. Det är bra. Försök att skynda ner height. De har inte sökt upp längre. Ja. Nice. Ska jag gå upp då? Ja. Du har mätt. Du får mätt också. Du når nu va eller? 35 meter är det tror jag. Nu når du. Ah, nice. Man har alltså inte sten. Akta. Grejen är att han har balloon. Ja, så det är typ en sån onödigt jag sådär. Jag kan rifta dig. Ta ballonen. Ja, men du var för lik så ballonen. Det är andra där uppe också ju. Du har en rift. Ja, jag kanske borde spela typ längre ner och så rifta bara upp. Ja, det är fan bättre. Det står på lite så ingen annan kan vara där. Okej, ingen är där. Leo, han kan landa där. Nice! Oh, prickar inte min ballong. Landade! Nice, landade på den. Nu försvinner ballongen så du vet. Ja. Oh my god, de gulliga tar det här nu alltså. Chilla bara en box. Ah. Du har 300 mats. De försöker splifa mig ju. 270 mats. Vad är splifa? Eller hur var det? Jag sönder min. Jag måste typ rifta. Nej, inte än. Rifta bara om du får panik. Alltså. Landa på den. Ja. Men alltså, fan! Så ta sönder den. Chilla in kon. Jag skulle ta sönder konen. Så det kan vi. Det är en till rift där. Kan någon marka zonen? Ja, jag kan marka. Jävlar vad drops där. Alla åker ju under marken, så det är... Kom igen nu, Leo! Kom igen nu! Vi vill se Leo vinka. Landa på chatten nu då! Landa på riften! Okej, den är boxen. Landa på riften bara.
Vi vill se. Land i den, land i den. Ja, om jag hinner. Du har typ 300... Kör. Nice. Yes. Nej, du har 300 mät, har du. Ja. Chilla bara. Åk bara runt. Du har fortfarande rift card. Alla i luften. Det vill säga inte sådär. Så när väl säger du på skala 1T. Du kan rifta på high. Tänk på att du har tre slurpfishes och en slurp. Ja. Det är ingen som är high, eller? Jo. Det är någon som är high. Nice. Försök spara om den är till en zon. Ja. Tycker inte du detta är en zon? Nej, jag menar ju vet du, heal-offen är heal-offen. Han är bil. Oh, nice! Nice! Yes. Landa på den, landa på den! Åh, oh, nej! Nice! Oh, oh. Landa på den! Oh. Nice! Nice! No way! Okej, okay, alla i luften! Alla i luften! Det är tre kvar! Ner på orten någonting, fast jag har det. De kommer måste landa på dig, rifta jättelate bara. Så kommer de förmodligen inte över stormen. Jag tänker inte rifta om du använder slurp ljusen. Det är en solo uppe i luften, han droppar nu. Klingar de, kan de dra till dig så sprängs du. De... Spamma klingers. Spamma klingers där. Nej! Rift, rift, rift! Bra! Okej, tyvärr. Han glider, glida bara. Dra in den igen. Nice! Oh my god, alltså. Du kommer måste landa height och vinna på heal off. Ja. Dra på in på mitt tag. Han försöker grappla mig, han försöker grappla... Oh, nej. Nej, han... Bra! Slurpfish, slurpfish! Ibland älskar man bugga i Fortnite. Yes! Gå ut i stormen och drick slurpjusen. Inte en, inte en. Ja, det är så spännande. Du kan inte ner han! Nej, nej! Bygg! Hila, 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 hila! Slurp, slurp! Jo! Let's go! Så jävla bra! Så jävla bra, Leo! Jävla bra. Alltså jag och Kevin fick dunkar bara. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.